nyheter att studien afrikaner säljs som slavar i Libyen. Europa är helt splittrat med migranterna och massflykt från Burma, etnisk rensning säger FN. Migrationen 2017 lämnar stora utmaningar på nästa år. Lyssna på radiokorrespondenterna söndag i 12.55. Journalisten Zeinab Witwit och konstnären Henrik Tedeman har gjort en utställning som heter I telefon finns hela människan. I radioversionen som heter serien Det nya livet. Här är